Så det man behöver göra, eller det man kan göra, är egentligen att höja budgeten med 20% per dag. Och det kan bli rätt jobbigt och tråkigt, och sen nästa dag så kanske den går upp. Då vill man ha en regel som sänker att också, som ligger och justerar då den här kampanjen så att den till slut så självdör den om den är kass och underpresterar, och sen så skalar man upp den. Man kan ju sätta en maxtak också om man vill. Det blir som både säkerhetsbälte och hängslen, och det är det som automatiserar egentligen. Framförallt om man skapar många kampanjer på många olika marknader, eller om man har flera olika kunder och sådär att jobba med. Så till exempel om jag vill nu sätta, om vi kollar de 7 senaste dagarna här, så ser vi att en kostnad per lead har varit väldigt varierande. Och om jag tar en regel här, så säger jag att skapa en ny regel. Den har funnits där hela tiden, fast ni har inte sett den, eller hur? Nej. Det är märkligt det där. Att det är så att man... Okej, så då säger vi först tillämpa regel på en kampanj. Här kan man välja enskilda adsets också. Och vad är det vi vill att den ska göra då? Jo, så länge jag är nöjd med den här leadkostnaden så vill jag att den ska ändra budget. Öka den dagliga budgeten med 20%. 20-25% är en ganska bra tumregel att ha. Ökar man mer än så kan det bli att man tappar kanske placering i algoritmen, eller man gör för stor förändring för Facebook så att den tänker att det här är en helt ny annons. Här får vi tänka om, så får man börja om från början med den här inlärningsprocessen som man vill undvika om man har något som fungerar. Okej, sen kanske inte mitt kort löser 100 000 per dag, även om det inte är någon risk att jag kommer dit kanske. Jag kan ändå säga här att jag vill max spendera 2000 kanske per dag, även om jag vet att de är lönsamma. Och hur ofta vill jag att den ska göra det här då? Jag vill att den ska göra det en gång per dygn. Så varje morgon eller natt eller vad det nu är, så gör Facebook den här beräkningen. Och vad är det vi vill kolla då? Jo, kostnaden per resultat är det i detta fallet. Och resultatet är då det som jag har valt som konverteringsoptimeringspunkt. Så jag har valt köp, så är det som gäller. Har jag valt lead som jag har i den här kampanjen, så är det lead vi pratar om. Okej? Är ni med på det? Så länge kostnaden på resultat är mindre än, jag kan skriva 15 här. Jag får nog nästan skriva 20, för annars så kommer det inte hända så mycket. Och då vill jag att Facebook ska kolla. Tittar man bara på gårdagen, Facebook pendlar ganska mycket upp och ner. Så då vill jag att man ska göra ett genomsnitt på vad kostnaden per lead har varit de senaste 3 dagarna. Kan vara en bra siffra. Och då varje dag klockan 24 så gör den här regeln. Och då får jag ett mail till mig som säger att nu har vi höjt din budget med 20%. Eller nu har vi sänkt den med 20%, som jag ska visa dig sen då. Och då säger vi att den här kallar vi sänk 20% lead-kampanj. Och då skriver jag CPL då, kost per lead, större än 20 kronor då. Är ni med? Bara för att jag ska fatta vad det här regeln är. För den här regeln kan jag använda sen på andra också om jag sparar den. Så behöver jag inte skapa den varje gång. Så vad jag har sagt här då, att när den här kampanjen då som heter leads-konverteringar, när den ligger under 20 kronor per lead, så höj med 20%. Sen har jag sagt max då 2000, så att även om jag uppfyller alla kriterier om en månad, så kanske den är uppe i 2000, då vill jag ändå att den inte ska gå över det. Sen är det automatiskt att man behöver ha ett visst antal visningar för att den ska kunna göra något. Och sen att man inte bara tittar på gårdagen eller idag, för det pendlar ganska mycket, så här kanske man ska titta på de 3 senaste dagarna eller 7 senaste dagarna. Sånt. Så, nu har vi den.